Matchen är slut. Kalmar hade 3 poäng, men Elfsborg kom i kapp och Elfsborg vände till och med i slutet. Och Holmén jublar med Sivit Nilsen. Det är de båda. Ja, den satt hårt inne, vinsten mot Kalmar, men så viktig och så skön. Berätta lite om matchen. Nej, ganska dålig första omgång. Vi hade lite problem med Kalmar var god. De var aggressiva från starten och ja, de ödelade lite av spelet vårt och det kom sig utöver i kampen och vi tog mer och mer över och ja, vi hade den rätta inställningen och visste till slut att vi ville vinna mer än där. Så det kändes som att andra halvlek att kom igång, började rulla mer, började trycka mer ner Kalmar mer mot mål och både inläggsspel och inspel. Vad sa ni i paus där? Ja, nej, men vi var lite stressade och vi gick lite för tidigt in. Vi var lite utålmodiga i angreppsspelet vårt, så vi fick roa oss lite ner och spelat ballen lite mer och kom till lite bättre möjligheter till att spela in den sista passningen utöver kampen. Så ja, det blev en positiv upplevelse till slut. Själv om prestationen inte är fantastisk så visar det att det är otroligt massa kvalitet i laget. Att vi kan vinna på en dålig dag, det är en egenskap topplag må ha. Mm. Två otroligt sena mål. Ett av målen kom från dig på en hörna. Berätta lite om det. Nej, det är Johan som slår en god dödboll och så är jag säker på att domaren ska döma frispark. Själv om jag ser att det inte är frispark när jag ser det etterpå. För det är bara så typiskt att det ska bli dömt emot. Så den glir perfekt in i hörnet där. Så det var en fantastisk følelse. Och då visste jag att vi kunde ta 3 poäng. Så vi bara gick för det. Och 3 poäng blev det. Sampa gjorde matchens sista mål och väldigt, väldigt villigt firande såg vi nere i Kalmar på plan. Men extra skönt att vinna så sent, eller? Ja, men det är ju ett fantastiskt mål av Sampa där han tecknar. Alltså, god passning av Johan. Knallhav passning inåt. Sampa bara tecknar emot med högre och sätter högre foten i backen och skyter direkt. Alltså, det är en topp avslutning. Så, alltså, det är sånt man vinner kamper med. Det är kvalitet som avgör kampen och det är bara fantastiskt deilig att han kan dra fram det när det gäller som mest. För det var helt avgörande för att vi skulle hänga med i toppen. Och så lite revansch då kanske från Svenska Cupen-matchen, uttaget där, eller? Ja, men ja, det blir ju det. Och det är viktigt att slå tillbaka efter en sån kamp att det inte går in på oss, att vi klarar att omstilla. Samuel Holmén var inne på det efter matchen. Ett gott gäng som jobbar för varandra och sliter hela vägen in. Är det Elfsborg 2020? Ja, det är ett lag som alltså vi får på en måte en bekräftelse på att vi känner till att ge allt i 90 minuter. Själv om vi känner till att ligga under igen så känner vi till att ge allt. Och det är liksom dejligt att få belöning för det. Så vi är ett gott lag nu och moralen är god. Du är tillbaka från start med kaptensbindeln på armen. Jag antar att det var skönt, men har din roll eller position förändrats något sen sist eller samma vanliga? Nej, det blir ju ganska vanligt. När du först kommer ut på banan så är det, går du in i den rollen du har, så det blir ganska likt. Men, ja, men det är samma position och det är samma beskrivning? Ja, det är ju det. Det är ju det. Så får någon andra ta sig av måla senare, helst. Elfsborg fortsätter vara besegrade med 7 omgångar in i Allsvenskan. Och så har man släppt in minst mål i Allsvenskan, 5 stycken, 2 i Allsvenskan. Det ser ganska ljust ut. Vad säger du om starten så här långt? Nej, vi är inte förnöjd. Men alltså, vi har gjort det bra, men vi är inte förnöjd. Vi ska bli ändå bättre och nu är det Häcken vi ska ta. Så vi kör på vidare och själv om vi har gjort det bra så är vi inte förnöjda i det helt tatt. Så jag gläder mig till fortsättelsen. Mm, och så Häcken som du nämnde på bortaplan i morgon. Svår match som så många andra, men vad tänker vi om den här matchen? Ja, tuff kamp. Alltså, de fick ju en smäll mot Mjällby sist, men för det så syns jag att de har spelat bra. Det var väl Hammarby hemma där de knuste dig. Så det är ju ett lag som svingar lite, men vi har haft ett bra tak på Häcken, slått dig 3 gånger på rad. Och förhoppningsvis så kan vi ta det en fjärde gång, men det blir ingen enkel kamp. Nej, det är ju inga enkla matcher och bortaplan och hemmaplan. Jag tänker på det, är ju ingen tyvärr publik på arenan, men hur påverkar det? För det blir ju inte sån här typisk borta match då, eller?
Nej, men det syns vi tacklar det fint och det är sånt det är nog. Vi må bara ja, leva med det på något sätt. Så jag vet inte vad jag ska säga. Det, vi hoppas ju självklart att publikum kan komma tillbaka och speciellt här hemma så savnar vi supportrarna väldigt väldigt mycket. Så ja, där förhoppningsvis så kan jag vara med i slutet när vi är med hela vägen. Lycka till imorgon. Tack för det.